Välkommen till Effortless Living och Harnet och Jana. Vi fortsätter våra samtal och idag ska vi prata om en kraftfull fras, eller kraftfulla ord, och det är jag är. Eftersom vi har pratat om tidigare att allting har energi. Det vi säger har energi och känslorna vi lägger i vad vi säger har ju energi. Precis. Och jag är ju verkligen det mäktigaste sättet att säga till universum eller till alla, även till mig, vad jag är. Egentligen är jag ju mycket mer vad jag säger att jag är. Vi är alla, vi har mycket mer potential än vad vi tror. Vi har mycket mer kraft vad vi tror och styrka. Men någonstans låter vi de här orden och övertygelserna begränsa oss. Precis. Och det är det vi kommer att prata nu. Att det är så lätt att säga, ja men jag är så trött, jag är så orkeslös, eller jag är hopplös. Jag gör alltid samma misstag. Och jag är så hopplös. Och när jag säger det så säger jag bekräftar till mig själv att jag är det här, vilket gör att jag kan inte förändra. För jag har ju redan bekräftat någonting jag är. Precis. Och jag säger till universum att jag är hopplös. Så ge mig mer tillfällen att bevisa att jag är hopplös. Ge mig mer situationer och bevisa att jag är trött. Jag har ingen energi. Jag kan aldrig avsluta något. Exakt. Kan du inte? Nej. Ja, exakt. Jag avslutar nu. Nej, jag skojar. Ja. Ja, men Nej, eller att som jag kan höra tonåringar säga att jag är så dum. Eller jag är onormal. Jag är inte som alla andra. Just det. Och vad är det jag tror på då? Och när jag tror det är så starkt, då blir det ju så. Det är verkligen så självuppfyllande profetia att jag kan inte det här, så kan jag inte det. Eller jag är så osäker. Då kommer jag alltid vara osäker. Precis. Och vi säger ju de här sakerna oftast till oss själva. För vi skulle ju sällan säga det till någon annan. Nej. Just de här negativa affirmationer. För det är verkligen en affirmation. Att liksom jag Absolut. är det här. För jag skulle ju aldrig säga till en kompis eller till någon att amen, du är dum. Men jag hade en tid inte svårt att säga det till mig själv. Nu skulle jag ju inte göra det. För min nya regel är att jag säger inte någonting till mig själv, högt eller tyst, som jag inte skulle säga högt till en vän. Så det är så censuren går. Skulle jag säga det där högt till en vän, det skulle jag ju inte. Och man är oftast väldigt, väldigt, väldigt hård mot sig själv. Absolut. Jag är tjock, jag är fet, jag är dum, jag är ful, jag är stressad, jag är långsam. Och det här med klumpig. Stress är lite intressant, att när jag säger att jag är stressad, då blir jag bara stressad för att jag säger att jag är stressad. Exakt. Då blir jag ännu mer stressad. Då är det så här, hallå, kan du sluta säga att du är stressad? Eller när man är trött, man vaknar på morgonen och det första man säger är att dagen har inte ens börjat och jag är trött. Och då har jag dikterat hela dagen. Ja. Jag har dikterat varje morgon egentligen. Hur jag är. Och frågan är då, vill jag leva ett liv med de etiketter, de jag är, etiketter jag har lagt på mig själv? Precis. Och som du sa, att din strategi var att säga till dig själv, skulle jag säga det här till min bästa vän till exempel. Och min strategi var att det kändes inte, när jag blev medveten så frågade jag alltid mig, känns det här bra? Känns det bra att säga så här? Nej, det känns inte bra. Nej. Och vad vill jag säga istället? Exakt. Så att min strategi var just att känna bara efter, att hur känns det när jag sa det här? Eller hallå, det där kändes inte bra. Och då hitta ett nytt sätt att säga det. Eller inte säga alls. Exakt. Om jag inte kunde komma på något. Men Precis. bara sluta säga det, sa jag till mig själv. Och då kunde jag också säga att när jag inte kunde sluta säga det, då kunde jag säga, gud, jag är så värdelös på det här. Men gud, just det. Alltså man kunde göra det också till något negativt. Det är så intressant. Verkligen. Tills jag kom på, nu har jag bara bytt fokus. Jag har fortfarande samma negativ tanke om mig själv. Och jag säger till mig att jag är värdelös på det här. Så då slutar jag med det, så att okej, det är som det är. Jag är den jag är, men jag behöver inte vara värdelös för den skull. Jag är den jag är. Precis. Nej, jag skulle säga att jag skulle vilja utmana er att liksom tänka på vad är det för ord vad är det för ord som kommer efter jag är för er själva. När ni pratar med andra, men framförallt när ni pratar med er själva. Men även när man är med andra så kan man ju också prata väldigt negativt om sig själv. Och sen så får man det här, men jag är full. Nej, men det är du inte alls. Ja, exakt. Jo, men du tycker att jag borde göra det här. Liksom. Så att det är, skriv ner alla de där grejerna. Och se, är det verkligen så jag ser
på mig själv. Eller vill jag se så på mig Vill själv? jag se så på mig själv? Och precis, förmodligen så är det så man Det ser är, på det sig är inga själv. sanningar. Nej, det är absolut Det här är inte bara sanningar, åsikter, etiketter som vi har som vi har satt på oss själva. Och och som vi repeterar. Och som vi kanske har fått liksom. För att när jag var liten så hade jag ordet att eller etiketten att du pratar för mycket. Du är babblig. Jag är babblig. Så jag var alltid så här, var tyst, du babblar för mycket. Men ju äldre jag blir, och så ett tag så försökte jag ju vara tyst, men det funkade inte som ni märker. Du är inte tyst. Nej, jag är inte tyst. Men nu så ser jag mig själv, jag är verbal. Och det är någonting det är en gåva, det är inte alla människor som är det. Och jag kan ju använda det till någonting bra. Och det kan vara min styrka. Sen behöver inte jag babbla alltid hela tiden, det vill jag ju inte heller. Men just då när jag var liten så fick jag en känsla av att men det här är någonting som är Fult eller negativt? Ja, som är negativt. Du pratar för mycket, var tyst. Så jag upplevde det som att okej, du ska backa, du ska förminska dig själv lite grann. Och de menade säkert inte det på det sättet, utan för dem kanske det var bara så här, men nu håller jag på att fixa middagen, kan du ställa inte frågor liksom, om alla möjliga saker som jag var liksom nyfiken på. Och sen nu när jag möter babbliga tjejer, jag tycker bara så här, det är så underbart. Jag bara bekräftar det, så här, jag ger det som jag själv inte fick, bara så här babbla på liksom. För det är något väldigt, för mig i alla fall, att det är något värdefullt i allt det här, kunna uttrycka sig på det sättet. Absolut. Och även det att jag säger att jag är orättvist behandlat. Just det. Det kan vara lön, det kan vara partner, det kan vara ens barn, ens föräldrar. Eller jag är sviken. Jag är underbetald. Ja, så att alla det där kommer bara befästa, plus att berätta för dig vad har du fokus. Det var fokus på någonting som inte är konstruktivt, som inte gynnar dig. Precis. Så att vi har ju utmanat i varje samtal vi har haft, har vi utmanat att lite grann hålla koll på dig själv. Vad är det jag säger, vad jag uttrycker, för allting börjar där. Vad är det jag tänker? Allting börjar där. Det börjar aldrig utanför oss själva. Nej, det gör inte det. Alltid oss själva. Förändring inifrån ut. Absolut. Och det var ju en förälder som pratade om att det är så svårt med det här, om sitt eget jobb. Det är svårt med det här, det är svårt med det här, det är svårt med det här. Och jag bara, vad skulle du säga om din son kom hem en dag och sa till dig, pappa det är så svårt med det här och svårt med det här och svårt med det här. För det första, vad tror du att sonen har fått det ifrån? Och för det andra, skulle du vilja att din son tog efter dina etiketter? Just det. Du har inte sagt till din son, men barnen lyssnar väldigt bra. Och barnen kommer hem och säger, pappa det är så svårt med det här och här och här. Då skulle du säga, nej men så svårt är det inte och sådär. Men kan inte du börja säga till dig själv? Varför säger vi de sakerna till oss själva? Exakt. För alla lyssnar. Yeah. Jag behöver inte säga det till någon annan heller. Och jag tänker på det också så här att vi säger till exempel den dagen när man är trött. Man vaknar på morgonen och säger jag är trött. Men om du vaknar en dag och du är inte trött, den bekräftar inte du lika mycket. Nej. Man går inte och säger men idag är jag utvilad, jag är pigg, jag är pigg, jag är pigg, jag är pigg. Det vore underbart om det vore folk underbart, gjorde så. för folk säger ju jag är trött lika ofta my God. och tycker att det är helt okej. Men skulle jag säga, men idag är jag glad, jag vaknade på rätt sida, jag känner mig pigg och jag känner mig utvilad. Och jag ska inte säga jag hade underbart sex igår, men det kanske var helt fel. Men att jag hade det bra liksom. Så det bekräftar man inte. Nej. Inte lika mycket, och det skulle kännas... Inte alls skulle jag kunna säga. Nej, och det skulle kännas lite... Nej, det kan inte jag säga. Och jag tänker så här, även om du känner att du inte kan säga det, du behöver inte göra det, för det har ju egentligen inte med vad andra tänker. Men du kan tänka det själv. Du kan säga det, samma känsla om att idag är jag trött. När du får den här, idag är jag pigg. Försök behålla den känslan. Uttrycka det för dig själv. För sen när du har uttryckt den, då får du lite mer utav den och lite mer och lite mer och lite mer. Självklart. Och det är lite grann det här som du nu säger, att fokusera på det som känns bra och frossa i det. Verkligen mata den känslan och det växer. Absolut. Precis som jag matar känslan av att jag är trött, jag är orkeslös, jag är hopplös. Då matar jag ju den också. Det är verkligen en tanke jag matar som blir en sanning till mig och som blir en manifestation som verkligen händer i mitt liv. Precis som det goda också händer. Och om man inte kan på morgonen, om man nu känner att jag är lite trött idag, så jag kan konstatera det en gång. Och så räcker det. Och sen kan jag säga att det är som det är. Och det kan bara bli bättre. Precis. För grejen är att det kan bara bli bättre. Så att om jag nu skulle känna någon dag att jag är trött, så den tanken är så snabb. Men jag är också så snabb att säga att det är som det är. Och det kan bara bli bättre. Och sen börjar jag fundera bara, vad är det för bra saker som
kan hända nu. Kan Liksom. hända idag. Eller vad som händer nu. Ja, men Ja. jag är trött men jag fick mitt kaffe. Ja. Åh, vad gott det smakar. Åh, vad gott med smoothie. Oh. Och andra liksom, vad skönt jag tog den där promenaden med hunden. Det blev liksom bättre. Och det här med... det här är ju affirmationer. Oavsett om jag säger att jag är ful eller jag är olycklig. Det är en affirmation. En starkaste affirmation ever. För det är verkligen, jag mejslar in det i sten. Och desto mer jag mejslar den in i stenen eller hjärnan, desto mer tror jag på det och desto mer lever jag ett liv som bekräftar att jag är hopplös. Jag kommer att träffa människor som får mig att känna hopplös. Jag kommer att vara på ett jobb. Jag har otur. Ja, men herregud, det är det värsta. Åh, vilken otur jag har. I kärlek, i allt liksom. Att jag har otur i det jag snackar. Alltså. Snacka om att lägga ansvaret utanför sig själv. Så att, jag har inget ansvar i mitt eget liv. Nej. Det är någonting otydligt utanför mig själv som styr. Men det finns ju andra etiketter som vi tror på stenhårt. Och oftast inte på ett bra sätt. Jag menar, om jag hela tiden säger att jag är morgontrött. Då har jag bäddat för hela veckan att jag är morgontrött. För jag har ju sagt det. Jag säger det. För jag sa många gånger att jag var kvällstrött. Eller flera år. Och jag trodde på det stenhårt. Vilket gjorde att jag var jättetrött på kvällarna. Just det. Jag vet att det var någon som kallade mig för Bolibompa-Jana. För att jag var verkligen trött när Bolibompa började. Just det. Jag hade inte ens barn. Och morgonpigg. Men sen började jag ifrågasätta det. Men herregud, varför säger jag det? Det gagnar inte mig. Nej. Och det redan dikterar att jag blir jättetrött klockan 8 på kvällen. För jag tänker du började säkert ganska tidigt. Ja, absolut. För jag tänker att där kan man ju som föräldrar tänka på vad är det för etiketter man ger till sina barn. Absolut. Som kan låta positivt. För någon kanske tycker att morgontrött eller kvällstrött kanske inte är så dåligt. Att det är något bra. Du lägger upp och du kommer upp tidigt på kvällen. Just liksom, men du är duktig eller... Ja, men exakt. Och duktig säger ju ingenting. Det säger ju ingenting, men det kan läggas som prestation på något sätt. Så att där kan man också som förälder vara lite mer medveten om vad är det för etiketter jag sätter på mina barn. Absolut. Eller du är den roliga och du är den pluggiga och du är den... Du är blyg. Ja. För det etiketter... Men ingen är ju någonting. Nej, och jag tänker också... Ja, och jag tänker också att man kan vara det precis. Att man är det just då och så kan man ju vara någonting annat. För etiketter är också väldigt begränsande. Ja. För det i högsta grad. För om jag är duktig, då kan inte jag vara rolig. Jag kan inte vara snygg och rolig. Jag kan inte vara... Eller jag får inte sitta bara och inte göra någonting. Jag kan inte sitta och meditera för jag är duktig, då gör jag ingenting. Jag Exakt, är helt... och duktiga människor gör alltid någonting. Exakt. Men just det här med morgontrött, den etiketten, så jag ifrågasatte ju det. Att det är verkligen sant att jag är kvällstrött menar jag. Att det är verkligen sant. Och när jag ifrågasatte det så fick jag så pass distans till etiketten och tänkte, men herregud, vad vill jag då? Men jag vill ju vara allting. Någon gång går jag och lägger mig tidigt, men då gör jag det. Någon gång kan jag vara vaken till 1 på natten och vara jättepigg och tänka, wow, vad häftigt. Och grejen är det att när jag slutar att tro på det och upprepa det, så blev det min sanning att jag kan vara allting. Jag kan vara pigg på morgonen fast jag har varit sent uppe, det spelar ingen roll. För jag tror inte på det något mer. Precis. Och när jag inte tror och inte upprepa det, så det blir min sanning att det kan verkligen vara allting. Spelar ingen roll. Nej. Och jag bryr mig inte ens. För en sån grej kan ju kännas lite så här banalt. Okej, men jag är kvällstrött. Men det kan ju bestämma. Okej, jag kan inte gå på sena bion för att jag kommer vara... Eller jag vill inte ha gäster hemma. Eller jag vill inte gå till någon. Såna. Så det kan ju också begränsa mycket mer än vad man tror. Och när du sa just det här att det kan vara så enkla vardagliga saker. Men när jag kan se en förändring, en sån, då vet jag att då kan jag förändra mig i alla avseenden. Precis. Om jag säger till mig alltid att jag är så deppig eller jag är alltid så irriterad eller jag är alltid misslyckad, så kan jag ändra mig i någonting som är morgontrött, så kan jag ändra mig i var som helst. Jag har ju sett att det funkar. Ja. Där och jag mår bättre av det. Ja, verkligen. Och snacka om att bli fri. När jag blir fri från mina etiketter som sätter mig i box, i en låda. Ja. De verkligen gör det. Och lådorna har många väggar. Det är verkligen sån här ryska dockan. Och tänk då, om du ser dig själv på det sättet, hur kommer du att se andra? Hur kommer du möta andra när du ser dem, en etiketterna, en boxarna är någonting, utan att en människa är allting. Absolut. Och ingenting och allt däremellan liksom. Och kan ändra sig från dag till dag. Absolut. För om jag låter mig förändras, idag var jag lite tyst. Men imorgon babblar jag järnet i samma möte med samma människor utan att etikettera mig att jag är blyg, är tillbakahållen eller jag är introvert eller extrovert. Exakt, vi lever i en tid också där vi liksom ger oss själva etiketter och vi liksom
För att det finns någonting, men det här beskriver ju exakt som jag är. Ja, men jag är ju introvert, jag är extrovert, jag är social, jag är osocial, jag är det. Men grejen är typ att du kan ju vara allting. Exakt. När du vill. När du vill. Och du kanske är social idag, men imorgon är du inte det. Och du känner inte att du måste vara social varje dag för att det är den stämpeln du har fått på dig, eller att du ska vara pigg och glad och positiv och inspirerande. Ja, men just idag är jag inte det, för att jag menar, det är livet liksom. Du är inte... Och det är lite grann det här att jag är hjälpsam eller någon annan. Vi har etiketter på våra vänner, våra föräldrar, våra barn, på alla människor. Och vi säger att men mina föräldrar är hjälpsamma, och den dagen jag skulle behöva någonting, då säger nej, men vi har inte tid nu. Skulle jag då bli, men vadå, ni brukar ju hjälpa mig, eller de brukar alltid hjälpa mig, inte nu. Vad är problemet? Precis. Att jag skulle ta det precis, att ingen får förändras. För att jag hela tiden tjatar till mig själv att jag är någonting. Jag tillåter till mig själv förändras. Ja. Så länge jag säger de här jag är orden. Men den dagen jag tillåter mig själv att förändras, då tillåter jag andra också. Att liksom, exakt, att till sin egen utveckling. Exakt. Så vi utvecklas varje dag och komma på just att vad är det jag säger. Att jag kan ju för det första att sluta säga det. Och det andra är att vad vill jag, om jag säger att jag är hopplös eller jag är osäker, vad skulle jag vilja säga? Ja, jag kan ju sluta att säga det, och sen kan jag komma på stunder eller situationer där jag inte var hopplös. Precis. Där jag inte kände mig osäker. Så, men gud, när jag sökte det här jobbet, jag visste att jag skulle få det här jobbet. Jag var inte osäker alls, jag fick det här jobbet. Och lyfta fram dem, fokusera på de sakerna som var bra, om jag inte nu kan hitta motsatsen till själva känslan. Exakt, för ofta så är det ju någon aspekt i våra liv, så är jag kan ju ha svårt att avsluta saker och ting i en aspekt i livet, men jag kanske inte har det på jobbet, men jag kan ha det hemma. Så då kan jag ta det, men det är faktiskt inte sant att jag inte kan avsluta, för jag avslutar ju massor med grejer på jobbet. Exakt. Jag har bara, hur ska jag överföra den till liksom avsluta projekt på hemmafronten eller tvärtom. Så att jag menar, för det är ju sällan vi är exakt lika överallt liksom. Och lite grann, jag använder mig själv jättemycket av det här att om jag hade nu svårt att sluta saker hemma, avsluta projekt hemma men inte på jobbet, så skulle jag säga okej, kan jag det på jobbet så kan jag det hemma. Absolut. Inte idag, men jag kan det. Jag kommer kunna det. Ja. Jag vet att jag kan det, för jag kan ju redan här, och jag vet hur det känns att avsluta projekt. Precis. Jag vet hur det här känns att wow, jag gjorde det. Jag avslutade, nu kan jag gå vidare till nästa. Verkligen. Och så kommer jag på så här, men det går faktiskt inte att göra det hemma för att jag gör det på jobbet, säger vi. Ja, men då kanske jag ska ha en annan strategi. För på jobbet då fixar jag att göra det själv. Men hemma kanske jag inte fixar att klara det själv. Kanske jag tar in hjälp och hittar någon som kan avsluta den här renoveringen som jag inte kan göra. Vad bra, då vet jag det. Då funkar jag på det här sättet här och på det sättet där. Så det finns ju fortfarande, man kan ju hitta ett sätt, det behöver inte vara och jag tror olika att, strategier. Exakt. Och när du släpper den här tanken att jag kan inte avsluta saker hemma. När du släpper den och slutar säga det är då du kommer på de här idéerna. Exakt. Att lösa det. För någonting annat kommer upp när det andra är tyst. Liksom. Du gör plats för någonting annat. Nya idéer, ny kreativitet att komma in. För jag är, som vi sa, begränsar kreativiteten och begränsar att hitta lösningar. Se möjligheterna, se potentialen. Men när du släpper det här problem, bristtänk liksom, så öppnar det för någonting annat. Självklart, vi kommer på de här briljanta idéerna. Men varför tänker inte jag här innan då? Ja. Nej, för att jag var busy tänka på en massa annat som inte gynnade mig. Precis. Som tog all tid i hjärnan och huvudet. Ja. Jag kan ju bara säga det avslutningsvis att det här med att jag ska prata så som jag pratar, att jag inte säger saker och ting till mig själv. Det har jag inspirerats av i en bok som jag verkligen kan rekommendera att ni läser. Brené Brown heter författaren, och jag kommer inte ihåg vad den heter på svenska. På engelska heter den The Gift of Imperfections, men den finns på svenska också. Men den var väldigt lättläst på engelska, så jag kan verkligen rekommendera hennes bok. Just det, vi kan skriva författaren och boken på själva samtalsinspelningen i texten där nere, så ni hittar den på under inspelningsrutan. Precis. Jag skulle också vilja rekommendera en bok som har med jag är frasen eller affirmationen att göra, och det är Wayne Dyers bok I am, The Power of I am. Och jag kommer inte heller ihåg vad den heter på svenska. Nej. Den finns ju på svenska också. Precis. Men handlar jättemycket om det vad vi har pratat om nu. Fint skrivet, lättsamt att läsa, så vi kommer lägga upp den boken också där. Men utmaningen ligger kvar. Lyssna vad du säger, hur du pratar om dig själv.
Och hitta saker och säga vad skulle jag vilja vara? Jag älskar att känna mig pigg. Ja. Och sen någon dag, men jag är ju faktiskt pigg ganska ofta. Eller jag är ganska modig. För det känns ju bra att säga sådana saker. Verkligen. Jag är modig i de här situationerna. Sen resten behöver vi inte prata om. Nej. Utan bara fokusera på det. De stunderna jag är lycklig. Eller jag känner mig fin. Eller välklädd. Eller ja. Och det spelar ingen roll även om det är en sekund du känner så. Ta vara på den sekunden. För det vad du fokuserar på fördubblas, förtripplas. Hur det nu fortsätter exakt. Fråga inte mig. Jag gick på fel spår här, kan inte fortsätta det. Men ni förstår, det växer vad du matar. Så att fokusera på en sekund så kommer universum säga, oj, hon uppskattar det här, vi ger henne lite mer uppskatta. Ja. Då får du mera situationer där du känner dig de här positiva sakerna om dig själv. Vi utmanar er återigen och det var väl allt för idag. Jag är nöjd. Ja, jag är glad. Så hörs vi nästa gång.